Välkommen till Djurgården. Ja, tack så jättemycket. Tack. Hur känns det att vara här nu? Du hade väl ställt in dig på att spela i Linköping totalt? Ja, det hade man gjort såklart. Men det känns faktiskt jättekul att vara här. Det känns som en rolig utmaning och jag är väldigt sugen på att spela. Hör på dialekten ganska tydligt vad jag är ifrån, men du kan få beskriva din bakgrund lite kort. Ja, nej, jag är född i Linköping, spelade där hela min juniortid. Stack över till Oskarshamn sen, som jag tillbringade 4 år. Kom tillbaka i år till Linköping, som sagt, och fått lite tufft med speltid och suttit och gnetat lite knapp på bänken och på läktaren, så kom hit nu. Ja. Du, Oskarshamn, du kan ju den här serien ganska bra. Vad förväntar du dig? Nej, men jag vet vilken bra serie det här är liksom, och vet vilka bra lag och bra spelare som spelar den här serien, så det blir tufft. Kom in och kriga och visa att man ska spela och spela bra för Djurgården. Vad tror du att just du bidrar med? Jag ska åka mycket skridsko, bidra med fart och driva på mål. Mycket skott och vara jobbig för backarna och försöka göra några mål. Ja. Till och från ser man att du har ganska många utvisningsminuter. Vad beror de på? Ja, det vet jag inte riktigt. Det blir man i stridens hetta. Kan det ske någonting, men det... Men du är gärna inne i lite hetare situationer. Ja, absolut. Det är kul att vara där det händer saker liksom. Så gärna framför mål och dela ut några tacklingar. Du pratade med Mattias Skuter. Han hade lite bakgrundskoll på dig när han ju spelat ihop. Det säger så att du inte använder strumpor så ofta när det är vinter ute. Ja, det gör jag. Det hände väl någon gång där man hade lite ont om strumpor liksom. Då fick man gå och köra utan, men det är minus 10. Ja, precis. Nej, det är lugnt. Jag försöker använda strumpor nu i alla fall. Det, ni var ett gäng där nere, många stockholmare, och så var det du. Hur var det att umgås med Gute och gänget? Ja, nej, men som sagt, Gute känner jag väldigt bra. Vi umgås väldigt mycket där nere och en rolig människa att trivs med honom. Och bara första träningen verkar grabbarna vara jävligt härliga, så det känns bra.